Alltid lägga nyckeln vart man kommer ihåg den. Rule number one. Men har vi just för parkera vattenhojarna nu? Ja. I Lundviken, havsbad i Luleå. Så vi får från Biggeberget i Piteå. Vad tog det, 45 minuter kanske? En timme tror jag. En timmes körning här då. Jävligt trevligt väder. Så nu ska vi kika vad de har för gött på menyn i restaurangen. Ja, det är sista semesterveckan sådär. Jävligt passa på vad det är jävla tid man har här. Ja, och sen kommer knägarfarsen komma igång. Hey. You know my ex, that makes it all feel complicated, yeah. It all seems complicated. I read those texts that you sent to yours, but I'll never say it, yeah. You walked in my life at 2 a.m. My boy's little girl is your best friend. Act like you don't see me, we'll play pretend. Your eyes already told me what you never said. Now we're in the backseat of the black car going home. When she asks me, is it wrong if I come... Ringet. Jag undrar att parningsrop som kommer hit då. Direkt rusat. Kör parningsropen. Jag går och brunkar, jag kommer bort. Ska jag betala? Ja. Sebbe har bättre parningsrop. Jag tror att folk funkar bättre idag. Vi kan gå och sådär. Så jävla tät, Ali. Vad säger du? Helvete, vilka speedos du har. Albin älskar stringkalsonger, har vi nämnt det? Jo. Albin älskar stringkalsonger. Jag tror sitter på kraft. Han älskar stringkallingar och sen åka vattenringar när de flyger av också. Det är bara måste, dig det jag måste visa bilden. Nej, jag har nästa. Han är ju en blottare. Han älskar att åka med andra händer. Ja. Han skulle... Han hade hållit... Han hade varit dålig i magen. Så han har hållit in i en skit ett tag. Så jag bara, hur känns det? Du vet inte hur skönt det känns i kroppen. Det är helt sinnessjukt sett. Det är som att bajsa regnbågar, äta Big Boy och åka ring samtidigt. Som man tar ett x antal enheter. Det var den Albins livskärlek i ett och samma citat. Det är fan alltså, ja. Svårslaget det där. Åka ring, käka biggen och dricka bärs. Det hade Albin älskat. Fan, Sahara. Vad säger vi? Var har vi anlett? Vi hamnade där någonstans mitt mellan Afrika och i sydöstra Ocean. Nej, så här ligger det till. Dubai, Förenade Arabemiraten. Nej, Brasilien. Vänta, shit! Det är någon blottare där borta. Jävla tajt, men det är väldigt bra. Har du lite stor? Jag har 3XL. Jag drar ju den här. Det är handskar. Det är inte så smart. Jag och Krille kommer till webben vara döda de här. De är jävligt slakta de här, det kan vi säga då. Tillsammans med Albin. Det här är ju Dream Team, ljus mot... Ja. Här kommer jävligt. Och här kommer idioten. Måste du köra med lura? Ja, vad jävlar. Alltså! Här kommer slakta, det vet jag.
du headshot. Jag ur nu och springa åt alla håll. Nej, det är bra. Alla måste stå så här. Jag skickar upp för 10 skott i röda. Den är i marken. Jag tappar ju bästan för fan. Ja då. Vem hade säkrat bästan? Den var ju säkrad. Ja. Vadå har vi skinka? Vadå har vi skinka? Var har vi skinka? Om du sitter på fan. Jag siktar inte, man kan inte träffa mig här. Okej, det här är ju... Det här är konten. Ställ upp kameran precis framför Sebbes ansikte så han får stå så här och titta i kameran. Vad gör ni boys? Jag vet ju att man har kört sommarfys och man orkar upp hit. Slå ut när de besvingar. Kom fram nu! Tyckte du att det där var roligt? Det blir lökigt. Vi måste hitta nästa offer. Båda har ju jävla börjat springa efter oss alltså. Men tyvärr, det var så dåligt så vi måste hitta någon ny där vi kan ligga och gömma oss. För där var som jag varit nu, de ser oss direkt. Tjena. Här vi filmar lite. Här vi håller och filmar lite grann. Vad gör han där? Jag
han låg där, så såg jag framkom här. Alltså, vad fint. Där går inte. Jag kan inte sitta på den där skiten. Åh my god. Men nu jävlar. Ja. Jävla liv. Vad fan händer? Vart fan är lurarna? Jag har inte kopplat i dem eller. Men vad fan. Jag vill gå för att se och alltså, säga det. På riktigt. Men alltså, på riktigt. Jag har tittat på det här. Skojar du? Ja, det är allt. Skojar du? Nej, bara för jag... Shit alltså. Herregud.